Det är Sebbes födelsedag idag, så jag ska faktiskt börja dagen med att baka en tårta. Jag tänkte det var smartast att börja på liksom tårtbottnarna nu, så att de hinner svalna och sånt här innan jag ska sätta ihop själva tårtan. Att komma på vad jag skulle göra för tårta, det har varit ett projekt. Jag har typ hållit på med det i 2 veckor. Var är min pensel? Jag frågade Sebbe vad skulle du vilja ha för tårta. Han sa chokladtårta. Alltså jag personligen så här, om jag vill ha en tårta så väljer jag inte en chokladtårta. Alltså jag vet inte, jag tycker typ inte, alltså det är typ inte gott. Det finns inget kul. Alltså en chokladtårta är jävligt tråkigt, om vi ska vara helt ärliga. Det finns ju väldigt mycket mer roliga tårtor. Och alltså jag har kollat runt på så många olika recept, och jag har bara så här tyckt att alla har varit så himla konstiga. Det har varit väldigt mycket bara så här med typ cream cheese fyllning. Alltså jag är inte ett fan av det. Det kan vara gott i vissa fall, men nej, alltså jag tyckte bara kombinationerna lät så jävla tråkiga och äckliga, så jag bara fuck de här recepten. Så det jag ska göra idag, det är bara så här improvisera utifrån massa olika recept på flera olika saker. Jag har gjort tårtbotten nu, en form. Jag ska göra en form till när den är färdig. Jag har tänkt göra en smörkräm, så det har jag hittat recept på, men jag tänkte smaksätta den med choklad för att fortsätta på chokladtemat. Sen så har jag tänkt göra en fyllning med vispgrädde, lite cream cheese, jordgubbssylt och typ florsocker. Bara för att ha i någonting annat. Alltså jag tycker kombinationen med jordgubbar och choklad är så jävla god. Så jag tänker det kan vara ett bra, ett bra sätt att typ bryta av chokladen lite, så att det inte blir så här jättetungt med all choklad. Och sen så har jag hittat ett recept på chokladganache. Ganache. Som jag tänkte att jag ska hälla ovanpå, som alltså som att klä in tårtan med. Så allt det här är liksom separata recept. Så jag tänkte jag kan skriva, eller jag kan länka alla recepten som jag använt i beskrivningen. Och så ska jag bara lägga ihop allt det här och hoppas på att det blir bra. Jag är ingen mästerbakare direkt. Tårtan blir egentligen det enda som han får av mig, för att han fick ju sin födelsedagspresent jättetidigt. För jag gjorde ju de här grejerna till hans Twitch-kanal. Och det skulle han få i födelsedagspresent, men han fick det direkt liksom. Så jag har inget så här att ge honom. Jag har även köpt jordgubbar. Jag tänkte jag skulle dekorera toppen med färska jordgubbar. Men den här tårtan är liksom ett heldagsprojekt i princip. Hej min lilla älskling. Jag ska ta av sängkläderna för jag ska tvätta dem. Tips när ni bakar och man så måste klä formen med bakplatspapper, det är att skrynkla ihop det. Då är det mycket lättare att liksom så här lägga ner i formen och få det till att forma sig rätt. De
Den behövde vara inne jättemycket längre än vad som stod. Så jag tar typ 35 minuter direkt. Jag är lite orolig. Den är väldigt så här. Alltså den ser väldigt saftig ut. Så det ser ut typ som den inte är färdig. Men ja, den är ju gjord på olja och så. Så ska det säkert vara. Vi får se när den har svalnat. Det kommer ju bli en väldigt mäktig och stor tårta i alla fall. 4 tårtbottnar och så fyllning mellan alla lagerna och herregud. Ska vi testa den här kammen igen? Så den är inte farlig. Alltså vi fick den här borstgrejen av mina föräldrar. För de hade köpt 2 stycken. Och där är en liten sån här knapp man kan sätta på så att det kommer ånga. De är livrädda för det. Så de har varit jätterädda för den här. För kamma. Så liksom såhär, de har inte ens vågat komma i närheten av den. Nu fick jag ändå kamma sen vara med den, men de är jätterädda för ljudet. Så va? Va? Den är liksom bra så här att få bort såhär löst hår som bara sitter i pälsen. Men de är rädda för den. Är det inte skönt att bara så här? Jag ser den inte farlig. Nej. Det är bara mysigt. Man behöver inte ha igång vattnet. Men där är en knapp. Om man trycker här så kommer det ut ånga. Så ska det typ vara så att man kammar dem och typ rengör dem samtidigt. Men alltså man får inte ha igång det. De är så rädda för det. Men där är ändå framsteg att jag så här får nudda dem med den. Sådär, sista klar. Ska vi se hur det här blev. Snabbt av sådär. Okay. Den är lite så här wiggly liksom. Så man tänker så här, fan den är inte riktigt färdig. Men jag kan ju se på den andra här att den, nu när den har svalnat mer så ja. Är den klar? Så de här ska få stå här och svalna helt innan jag delar på dem. Vi ska se hur mycket jag kan dela på dem. Jag tror nog bara jag kan dela dem på mitten. För annars så tror jag att jag tar sönder dem för mycket. Kanske den andra. Den var lite tjockare men den kanske sjunker lite nu när den svalnar. Vi får se. Men även alltså så här 4 bottnar räcker ju gott och väl. Det är bara att de blir ju högre om man har fler, för då blir det fler lager med fyllning liksom. Jag tänkte jag skulle fixa mina tånaglar. Det var jättelänge sedan jag gjorde det. Jag känner att jag behöver fräscha upp dem lite. Jag ska försöka dela dessa nu. Vi får se hur det går. Jag är lite nervös faktiskt. Det är så lätt att fucka upp detta liksom. Men jag tror nog bara att jag kan dela dem alltså på mitten och inte mer än så.
Wow. Det ser fan bra ut. Alltså jag har ingenting bra att lägga tårtan på. Kommer jag på. Fan. Oh, ja. Vi skär upp denna också. Så att det är gjort. Alltså jag har så här noll plats här i köket. För ja, som ni vet har jag jättestökigt. Bland allt flyttkaos. Så jag typ så här ingenstans att lägga. Jag får lägga dem på varandra. Sådär. Och så tänker jag att jag ska börja på smörkrämen. Så att den är gjord. För jag tänker att jag kan så här bygga ihop den. Med alla lagorna och sånt. Och sen så kan jag avsluta när det börjar närma sig med att vi ska äta den. Med liksom täcket runt om. Så jag har ett recept på smörkräm som är alltså utan smaksättning. Eller typ så här vanilj. Jag tänker jag såg något annat där de smälter choklad och hade i. Så det tänkte jag att jag ska göra den här också. Men vi har smör. Man ska ha 150 gram. 50-100-150. Vi ska ha florsocker och vaniljsocker. 2 teskedar vaniljsocker. 2,5 deciliter florsocker. 1,5. Det här ska vispas ihop med en elvisp. En äggula. Jag ska smälta lite choklad. Marabou, mjölkchoklad. Typ halva. Jag bara smälter det i mikron. Jag tycker det är lättast. Så ser jag detta blir. Jag har aldrig ens gjort smörkräm innan. Så vispar vi. Det är så nice. Ska jag smaka? Oh. Smakar gott. Ska blanda ihop det lite bättre med slickpottarna. Alltså det här tror jag nog ändå kan bli gott. Okej, låt oss göra fyllning nummer 2. Det här, alltså jag gör om det här receptet lite för att egentligen ska man ha färska jordgubbar och så här och det kommer inte jag använda utan jag kommer köra jordgubbsylt. Så vi får se hur det här blir. Jag börjar med vispgrädden och vi ska ha 4 deciliter. 1, 2, 3, 4. Så ska jag vispa det här först lite. Jag är ju en sån här cream cheese hatare lite. Men vi ska ha i det här i den här. Jag kan inte heller bara komma ut på en gång. Hallå. Är det för mycket begärt? Det var det. Vispa lite till. Även här 2 teskedar vaniljsocker. Och 1,5 deciliter florsocker. 1,5. Jag har köpt en helt ny burk med jordgubbsylt. Åh, det står att man ska ha i 500 gram jordgubbar. Så jag vet inte riktigt. Typ halva, nej. Halva burken typ kanske. Vi vispar ihop här. Vi tar lite mer. Jag tog inte riktigt halva så. Jag får sätta tårtan på en tallrik så här för det är egentligen det enda jag har som jag kan ha som underlag. Men oj, vi börjar med den här tjocka tårtan. Jag ska försöka få loss den. Oh my god, jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här. Jag måste försöka få loss den från själva papper. Den sitter ganska. Åh. Det här känns inte som det här blev så bra. Åh, fuck. Nej. Den gick sönder. Jävla fittårta. Så typiskt. Jag tror inte att den här kommer bli vacker. Okej, vi börjar med smörkrämen. Denna kanske är lite bättre att bre med. Lägga ut ett jämnt lager. Alltså jag känner redan nu att det här, ja, det här kommer inte bli så bra. Sådär. Jag tänker också nu att jag behöver nu tänka om hela tanken med tårtan. För jag tror inte jag kommer kunna göra det jag hade tänkt från början. Ja. Okej, vi lägger på. Nej, nej, nej.
fuck, nu gjorde jag ju fel. Fan, fan, fan. Och hela denna gick sönder. Jag skulle ju ta av detta och lägga på också ju. Inte så mycket för att det här sprider ut sig lite liksom. Jag är ingen jävla tårtmästare så vi kan ju inte förvänta oss så mycket faktiskt. Ska jag lägga på den söndriga tårtan. Tårtaelen. Sådär. Gud. Alltså den höll ju verkligen inte ihop sig. Vi tar ett tunnare lager smörkräm. Jag har en liten tanke på om jag kanske ska klä in tårtan med det här senare. Om jag såhär vispar upp det igen och sen klär in tårtan i det. Åh, jag vet inte, gud. Och så lägger vi på den här. Och nu ska jag ha all smörkräm som är kvar. Alltså det ser alltid så jävla enkelt ut. Ni vet när man ser såhär videos på TikTok och sånt här på folk som bakar tårtor. Det ser ju ut som det är typ världens enklaste grej. Och sen när man ska göra det själv så inser man att så var icke fallet. Alltså gud vad den här, alltså man kommer ju så här bli mätt av en tugga typ. Väldigt mäktig. Och så tar vi lite av det här. Och det är väldigt mycket kvar av det här. Så det var därför jag tänkte att jag nog ska lägga det. Alltså jag vet inte om jag ska köra chokladganaschen och bara hälla ovanpå. Och sen när den har så här torkat. Eller torkat. Stelnat, så tar jag på den här grädden ovanpå. Kanske? I don't know. Jag vill typ så här lägga den här på. Det känns som det är lättare. Och så bara dra bort den här. Så. Så ser det ut så här. Herregud. Herregud. Det ser även för jävligt ut här. På diskbänken nu. Kolla här. Åh gud. Jag har massa problem med mitt batteri till kameran. Alltså jag köpte två olika batterier när jag köpte den här kameran. En från Sony och en från ett annat märke. Och alltså båda batterierna är skithåliga. Så det känns som jag har fått så här två jättedåliga exemplar. Haft otur och fått det för att alltså batteriet håller i 5 minuter filmning liksom. Så det är så störigt särskilt när man håller på med sånt här för att batteriet tar slut hela tiden. Jag måste köpa nya. Tydligen så hade vi inget plastfolie så jag får lägga aluminiumfolie runt så här bara. Jag ska sätta in den här i kylskåpet. Så får den stå i några timmar blir det ju fram till ikväll när vi ska äta den. Alltså vädret på den senaste tiden har verkligen varit så här superskiftande. Så jag har använt typ alla nyanser här på filtern. Men det är ju så här typiskt, alltså aprilväder. Det är ju, ja det kan vara minusgrader en dag och 20 grader nästa. Idag är det inte världens roligaste väder. 12 grader, nu är klockan 1. Det regnar väldigt mycket. Dock tycker jag det är ganska mysigt. När jag liksom så här får vara inomhus. Det är ändå ganska mysig känsla. Men alltså ni kan ju se här. Det har ju verkligen varit så här jätteskiftande. Alltså för övrigt, jag älskar färgkombinationerna som är nu. Med det här röda och den här typ mörkt turkosa och det rosa. Och det ljusblåa. Jag tycker det är skitsnyggt. Jag hade typ velat virka någon form av tröja med de här färgerna. Så det ska jag nog ta inspiration från. När jag ska göra något klädesplagg. I förra vloggen när jag vloggade ju. Alltså det var 19 grader. Det var varmt och härligt. Jag var ute och gick och det var alldeles för varmt för liksom jacka. Och sen nu de här dagarna har jag varit så här 10, 11, 12 grader. Och det blir så jävla mycket kallare. För alltså så här min kropp älskar värme. Jag trivs i det liksom. Så har man såhär fått känna på lite värme så bara Och så kommer det kalla även fast det inte är liksom såhär superduper kallt väder. Så det är ändå stor jävla skillnad på liksom 10 grader och 19 grader.
Jag behöver lägga på täcket här så om du flyttar det lite kanske. Du går dit där. Kan du göra det? Kan du akta dig lite? Hopp. Gå dit där. Ja. Tack. Vill du ligga här? Varsågod. Klockan är lite efter 4 nu, så jag tänkte att jag ska göra ganachen. Sebbe lär väl komma hem någon gång vid 5 däromkring. Så det blir nog ganska lagom att göra det här nu. Jag är lite nervös. Jag tänkte att jag börjar med att hacka upp chokladen. Och det här är första gången jag gör det här också. Det är första gången jag gör allt som jag gör idag typ. Oh my god, jag önskar mig bättre köksknivar. Det går inte ens att komma igenom chokladet. Jag ska värma upp grädden. Jag ska ha i chokladen här direkt. Så ska man röra runt tills det smälter. Vad stod det med? Har ni chokladen? Jaha, man skulle göra det här på plattan. Det fattar inte jag. Då är vi tillbaka här på plattan. Och så ska vi röra ihop allt det här tills chokladen har smält. Och sen ska vi ha i smöret. Så nu så ska jag hälla det här. Och tänker mig att det här skulle vara typ så här det, alltså översta lagret som så här skulle täcka allting. Och så skulle jag inte ha någonting annat på. Men, oh shit. Ja, jag har tänkt om lite där. Åh gud, det här gick inte bra. Jag tänkte typ så här täcka sidorna, men det var fan inte det lättaste. Det här kommer bli en kladdig tallrik om man säger så. Jag har lagt ut jordgubbarna typ så som jag tänker att jag vill lägga ut dem på tårtan. Och sen så har jag plockat fram ljusdesign. Och sen så har jag plockat fram det här. Det här ska vi äta till middag. Alltså ibland är det bara så jävla gott med typ så här halvfabrikat. Så vi har så här ravioli med tomat och mozzarella. Och sen så tänkte jag även hälla på den här ostsåsen. Vem var där en fågel? Ser du den? Min tanke här är att lägga det här ovanpå, så här, och liksom mer här i mitten. Och sen ska jag lägga ut jordgubbarna. Ska vi se. Blev inte det här ganska fint ändå? Det ser gott ut i alla fall. I told you I stole the story that you said was based on the truth. But when Ricky was hired at Sunrise, I thought, wait a minute, maybe there actually is a story here. So I could just show my producer and the mistakes they told their friend at Okej, du får blåsa ut ljusen innan de ramlar ner i tårtan. Woo!
Okej, nu kan jag berätta för dig vad som är i. Du får riktigt gräva i den så för att tallriken är ju lite djupare. Det är en chokladtårtsbotten. Det är chokladsmörkräm. Sen är det den där blandningen med jordgubbar och grädde och Philadelphia. Nej! Du blir inte gift! Tur. Jag är redan gift. Den så mega ut. Det är väldigt mycket... grejer i den. Det var en god tårta. Tack. Väldigt mäktig. Mm. Perfekt tårta. Tack så hemskt mycket. Det var jättebra också. Okej, det går inte att få med alla lager. Nej, den är alldeles för stor. Men det var gott. Ja, det var bra. Jag fick plocka ut mina linser. För jag fick typ 100 kilo katthår i ögat. Jag ska ta och fixa Sebbes hår. Vi ska bara fixa fejden lite. Och sen imorgon ska vi bleka håret. Det var inte en lika snygg fejd än med hår. Inte? Nej. Tråkigt. Du får lite försök få dig att måla. Ja. Ja, du sa ja, jag tyckte du sa nej, eller what the fuck? Det kan ju inte alltid bli bäst. Du får vara nöjd, du gjorde tårtan, det är jättebra. Ditt hår kanske är lite viktigare än tårtan. Nej, tårtan definitivt. Jag tror inte det syntes så bra när jag visade resultatet av pedikyren. Men jag använde först ett typ ljusrosa lack över hela naglen. Sen ovanpå så använde jag såna här cat eye lack som man använder en magnet och så typ riktar man magneten på olika sätt. Så får man liksom lite så här skiftningar typ. Alltså jag älskar såna här cat eye. Jag tycker det är så jävla snyggt. Men alltså jag tyckte det blev skit. Fint. Så jag tror nog att jag är lite sugen på att göra samma sak på mina naglar. För jag måste snart ta av den här designen som jag har nu. Och kolla så långa mina naglar har blivit. Alltså det här är mina naturliga naglar. Och så har jag bara liksom byggt gel ovanpå. Men de är så himla långa och fina. Och det är så himla fin form. Och jag älskar hur de ser ut. Men jag kommer att behöva göra dem korta inför flytten. För jag ska bära så himla mycket saker. Och de kommer bara vara i vägen. Och jag vet att jag kommer att fastna någonstans. Och bryta någon nagel. Och det blir alltid så mycket värre. När man bryter dem och de liksom är så här långa. Så jag ska korta ner dem inför flytten. Och sen får jag liksom börja om från början. Och låta dem växa ut liksom. Men det är så synd för alltså de är så fina nu. Jag älskar verkligen hur mina naglar ser ut. Men jag har haft lite så olika tankar på vad jag vill göra för design och liknande. Men jag tror nog att jag bara vill göra något sånt här väldigt simpelt. Men som ändå är snyggt och fräscht. Så det får kanske bli samma som på fötterna. Så matchar det också. Det kan också vara lite trevligt. Alltså här är anledningen till att jag hatar att ha på mig glasögon. En av anledningarna. Det finns många fler. Jag får alltid så utslag och finnar efter pågarna. Yay! Jag har ju typ alltid linser för det mesta. Men efter att så här ha tagit ut mina linser typ 3 gånger och... eller på detta ögat. Och så här rengjort det. För att jag fick in katthår i ögat. Så jag tappade tålamodet. Alltså vi har typ inte gjort något speciellt idag. Eller nu på kvällen. Så jag bara har ju jobbat hela dagen. Men Sebbe hade faktiskt inga önskningar på vad han ville göra på sin födelsedag. Och egentligen hade vi planer imorgon. Men... vi valde att ställa in dem. Det var typ lite jag som ställde in dem. För att jag vet att Sebbe har varit väldigt trött. Och mått lite dåligt på senaste tiden. Så jag vet att han gärna hade börjat vila. Så jag sa, vi behöver inte hitta på någonting. För att han var lite så här skitsamma. Han bryr sig inte om vi gjorde någonting eller inte imorgon. Så jag sa det bara. Och sen så började han prata om att han ville gå på bio.
nästa vecka. Så jag sa det. Men vi skiter i det vi tänkte göra på lördag. Då imorgon. Och så går vi på bio nästa vecka istället. Så får han vila. Och jag kan hitta på vad jag vill. Och så får vi gå på bio. Och vi ska se. Jag trodde först var någon sån här skitfilm. För ofta så. Alltså jag tycker inte om att gå på bio som ni vet. Det är det värsta jag vet. Så alltid om vi går på bio så är det liksom någonting Sebbe vill säga. Och han bara, Civil War, går på bio nästa vecka. Ska vi gå och se den liksom? Och jag bara, ja, jag bara tackar er för jag skiter i vad det är för film liksom. Men det här är faktiskt en film som jag har velat se. För att jag har sett trailers för flera månader sedan på YouTube. Och jag tyckte det verkade som en intressant film. Och som en film som jag skulle tycka om. Så jag är faktiskt ganska taggad på att se filmen. Och jag hoppas att den är bra. Så det är den vi har tänkt se någon gång nästa vecka. De har liksom inte släppt biljetter och sånt än. Men jag kan varenda dag förutom på lördagen. För då ska jag dricka vin med Tilda hela dagen. Nu ska jag gå och lägga mig. Vi får ha det så bra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!